Hörrni, vi har fler priser vi ska dela ut. Och det är dags för priset för bästa annonsmiljö har vi kommit till. Och jag vill välkomna upp på scenen Cecilia från Krusenstjärna, CMO Blocket och ordförande för juryn i bästa annonsmiljö. Gött. Har du varit i Burträsk? Burträsk har jag inte varit. Nej, det är, man behöver inte det. Nej. Men Nils, han ser trevlig ut. Han ser trevlig ut. Han har sett på dig kanske någon gång. Du! Nu fick jag den applåd också. Hur har ni haft det i er jurygrupp? Vi har haft det bra. Det var väldigt inspirerande och lärorikt. Både att få läsa de tävlandes egna formuleringar om sina styrkor och också höra de övriga jurymedlemmarnas idéer om det. Så jag tycker det var väldigt lärorikt och inspirerande och också väldigt klurigt. Alltså medierna, det finns ju så sjukt mycket olika medier och därmed så sjukt mycket olika annonsmiljöer. Så det var också väldigt klurigt. Men vi kom ner till 5 nominerade och de är... Bästa annonsmiljö. De nominerade är Acast. Varje vecka utsätts hundratals hem i Sverige för inbrott. Den som drabbas blir ofta bestulen på mycket mer än sina värdesaker. Vi tycker att vi ska vinna den bästa annonsmiljön för att vi på Acast jobbar dagligen med att skapa den bästa annonsupplevelsen för våra lyssnare, våra kreatörer och våra annonsörer. Håller med. Och som största podcastaktör så sätter vi också tydliga riktlinjer och ramar för hur man utformar bra podcastreklam på bästa möjliga sätt. Jag tycker också vi ska vinna för att vi har kunnat påvisa podcastmediets existens och nytta i mediemixen. Där vi har hittat en bra balans mellan kommersiellt och redaktionellt innehåll. Sen kommer vi fortsätta driva och utbilda marknaden för den dynamiska tekniken och vad den faktiskt innebär och att den dynamiska tekniken kommer bli standard för hela branschen. Dagens nyheter. Vi är otroligt stolta på DN över vårt fina samarbete som vi har mellan annons, redaktion och utveckling. Vi vill ju skapa digital lojalitet genom digital kvalitet på alla fronter. På annons så kan vi erbjuda mer medie för pengarna brukar vi säga genom våra egenutvecklade rich media-format som sparar in produktionskostnader för annonsörer och hjälper dem att nå ut i annonsbruset på vår nya fina sajt. Ja, precis. Under 2018 så byggde vi om hela backend-strukturen på sajten med målet att bli Sveriges snabbaste nyhetssajt. Och det gick bra. För att vara lite konkret så kapade vi från 31 000 rader kod till under 4 000 rader kod. Och på DN så vill vi alltid ha användarupplevelsen i centrum. Och det gäller även med annons, att det ska vara en del av hela läsupplevelsen. Och vi är också väldigt måna om att ha en bra balans mellan det redaktionella materialet och annonsmiljön. För att vi vill skapa en trovärdighet och kvalitet i allt vi gör. Så även med annons. Expressen TV. Vi erbjuder en annonsmiljö av hög kvalitet med vår prisbelönta journalistik och vår trygga miljö. Vi är en stark komponent i mixen av online-videoreklam. Jag tycker att vi ska vinna årets annonsmiljö för att vi har en framtidssäker teknikplattform och en spelare som vi har utvecklat själva, vilket har gett oss mycket utrymme att experimentera oss fram till en produkt som vi är väldigt stolta över. Vi jobbar också med machine learning för att skräddarsy annonsupplevelsen efter varje besökare. Vilket har gett väldigt positiva resultat både för completion rates, viewability och även våra trafiksiffror. Prime time. Hej Mix Awards! Vi på Primetime är otroligt glada att få vara nominerade och vi hoppas givetvis att vi ska vinna priset som årets annonsmiljö. För oss är engagemang det viktigaste i framgångsrik kommunikation 2019. Och vi tror att Primetime är det mest engagerande mediet som finns.
Vi har bara en enda princip när vi pratar med en annonsör. Hur kan sändningen bli intressantare, roligare och mer engagerande tack vare dig som annonsör? Så för oss är en annonsör ingen som köper våra kontakter. För oss är en annonsör någon som är med och skapar innehållet. Vi hoppas och vi tror att Primetime är och kommer förbli i sin Primetime för er annonsörer. Tack snälla! Schibsted. För att möta våra kunders hårda krav på kvalitet och transparens så har vi på Schibsted lagt ett enormt fokus på att just säkerställa kvaliteten på vår annonsmiljö. Nyckeln för att skapa en annonsmiljö som inte bara är bra utan ledande i Sverige har varit ett stenhårt arbete utav ett dedikerat team där flertalet enheter har varit involverade. Mm. Och utöver det så låter vi också en tredjepartsaktör verifiera vår annonskvalitet och även också säkerställa synligheten på våra produkter. Vårt arbete skulle jag säga, och i synnerhet vårt viabilitetsarbete, är ju viktigt för hela branschen, och teamet är absolut värdiga vinnare även i år av bästa annonsmiljö. Ja, och vinnaren av bästa digitala annonsmiljö. Motiveringen lyder. Värnar, exakt. Vänta med trummorna. Värnar om balansen mellan redaktionellt och kommersiellt innehåll. Vinnaren är en pionjär som har skapat en plattform för att annonsera i en relativt brusfri miljö med ett högt engagemang. De har överfört en beprövad logik för dynamisk annonsering till ett nytt medieslag. I en ung bransch har de satt ramarna för vad som är bra annonsering, både från ett mediekonsumtions- och från ett annonsörsperspektiv. Vinnaren är... Acast! Kör här. Kom fram lite grann. Nej, men det är helt fantastiskt. Jag kan inte tro att det är sant. Men vi är såklart otroligt glada över detta. Och tycker också att det är välförtjänt. Så stort tack. Flame, har du någonting att tillägga? Det var tur att ni inte såg videon innan ni gjorde bedömningen. Nej, men vi är superstolta. Jätteglada. Ja, en stort tack. Tack till juryn. Hej! Stort grattis! Hörrni, ni ska också bli fotograferade. Så ni går ihop i en liten fin, härlig grupp. Kommer lite längre fram. Då ska vi ta en bild på er där allihopa också. Ni är många och ni är glada. Visa dig i kameran att ni är glada. Ja!